Hej och god dag på er! Hjärtligt välkomna till kursen. Nu drar vi igång på riktigt. Jag tänkte nämna ett par saker som kan vara bra att hålla koll på genom kursen. Jag tänkte prata lite grann om handledning, lite om kurslitteratur och lite om inlämningar i kursen. Vi börjar från början med handledningar. Jag tänkte visa hur det här med handledningar går till. Till att börja med, om det är någonting ni undrar om så först och främst så använder vi forumet för det där. Eller diskussion som det heter i, i systemet vi har. Systemet ser ut på det här sättet och vi har en flik som heter diskussioner. I diskussioner så kan vi då lägga någon form av diskussion. Vi kan ställa en fråga och vi kan få ett svar. Så diskussioner är det första och det viktigaste stället vi använder för handledning. Som jag har nämnt tidigare så tycker vi inte om att svara på mejl. <laughs> av den enkla anledningen att om det är någonting kursspecifikt du undrar om så är det garanterat fler som gör det. Så därför vill vi gärna att ni använder just diskussionsforumet. Därför att om du undrar någonting så är det säkert flera andra som undrar precis samma sak. Men om vi tar och tittar på handledning då. Hur går det till? Vi börjar med att kika på antingen vårt schema som vi kommer åt från hemsidan och Klickar på schemaknappen. I den här så får vi reda på alla tider vi har handledning. Vi ser till exempel att jag har en handledningstid den här dagen, tisdag den 4 september, 13 till 15 och 19 till 21. Nu ser vi att det är handledningar på de där två tillfällena. Om du skulle vilja vara med på den där handledningen så tänkte jag ta och visa hur det där fungerar. Så vi har lärt oss nu i alla fall att på tisdag är det handledning. Jag vill boka in mig på en tid för handledningen. Det jag gör då är att jag går till kursöversikt. Under kursöversikt så ser jag mycket riktigt att på tisdag den fjärde är det handledning. Jag klickar på den. Och får upp massvis med slottar som det just nu står tillgänglig på. Här ser vi att varje slott är 20 minuter lång och man kan då boka upp sig på en sån här 20 minuters handledningstid. Jag ser helst inte att ni bokar upp er på flera stycken såna här handledningstider åt gången och dessutom så tror jag att jag har satt att det kan vara ett par stycken inne per sån här tillgänglig slott också. Men här ser vi i alla fall. Här har vi massa tidsslottar mellan 13 och 15 och sedan på kvällen mellan 19 och 21. Ni väljer en tid där ni vill ha handledning och trycker på den. Då får ni upp några saker här. Ni får upp en knapp. Det står reservera. Det betyder att ni bokar er på den handledningen. Ni får dessutom upp en länk här. Den där länken, det är länken till rummet där handledningen kommer att vara. Markera länken, länken, tryck på copy och sen när handledningen börjar så går ni helt enkelt in på den, låt oss säga att vi säger reservera. Nu klickar ni, men jag klickar inte för jag vill inte stjäla handledningstid av er. Så och väl inne där så tar vi och klistrar in länken till handledningsrummet. Det hade varit jättebra om den här handledningstiden var en klickbar länk men det är det inte. Första gången ni kommer hit så frågar den efter någonting som heter Zoom. Zoom är programmet som vi använder för handledningen. Zoom kan du använda antingen via webbläsaren rakt upp och ner eller via programmet Zoom. Jag har laddat ner och installerat det här programmet Zoom, så för min del så skulle jag kunna köra programmet eller köra i webbläsaren. Låt oss säga att vi vill köra programmet till att börja med. Så... Jag har redan installerat Zoom, så jag trycker på openzoom.us Eller US. Jag får den här, klumparna med saker och ting. Eh, första gången ni är här inne så är det viktigt att ni har koll på att mick och sånt här funkar. Så jag rekommenderar första gången att ni trycker på knappen eh, eh, Test Speaker and microphone. Vi vill definitivt att ni har ordning på de här ljuderna när ni kommer in. Vi eh, Vill dessutom gärna att ni eh, inte lägger datorn i ett rum och så går ni in i ett annat rum och försöker prata där vi hör rätt illa då nämligen. Så Test Speaker and microphone trycker jag på. Den frågar om jag hör en ton. Ja, det gör jag. Jag säger någonting och pratar i den här. Och hör det där svaret som jag får. Då funkar allting som det ska. Så jag trycker på Yes och Join. Då joinar jag med datorljud. Själva Zoom-länken, eller rättare sagt själva zoomprogrammet ser ut på det här sättet. Och jag ser att det är handledning VU. Jag heter Christian Olsson. Här är länken till rummet. Och om jag vill så kan jag då starta videon här också. Så får jag upp en videobild på hur jag ser ut, men det visste jag redan. Så vi ser gärna att ni använder video naturligtvis när ni gör det här, för då blir det klart trevligare. Under den här så har vi även en settingsmeny när ni kan komma åt massa saker gällande det här. Nu tar jag och avslutar det här mötet, för det var inte det jag hade tänkt att hålla på med. Så på det sättet så ni väljer helt enkelt den slott där ni vill ha handledning och trycker på den och reservera och på det sättet så har ni då bokat in er på handledningen. Så krångligt är det där. Kom ihåg bara den där länken. Vi kommer nog att använda samma länk genom hela kursen men jag är lite osäker än så länge. Så det där om handledning men som sagt först och främst diskussionsforumet. Det är troligen många som undrar samma sak om du har en fråga. Och skriver man saker i forumet så kan alla få reda på det så forumet rockar rejält. Eh, litteratur tänkte jag nämna någonting också. Det har kommit en del frågor om vilken som är kurslitteratur på kursen och som jag sa i eh, introfilmen så har vi ingen fast kurslitteratur Direkt. Vi använder föreläsningsfilmerna och Google för att få reda på saker och ting. Att lära sig googla det är jätteviktigt. Att googla på någonting och få reda på det man ville. Det är en kunskap i sig så den vill vi gärna att ni tränar på. Vi har referenslitteratur i kursen. Och referenslitteraturen kanske då framförallt är Book nummer två är väldigt bra att ha. Den kan man om man vill köpa, men det är absolut inget krav. Det är inget krav att köpa den boken. Det är heller inget krav att köpa referenslitteraturen eller ordinarie kurslitteraturen, mycket för att vi inte har någon ordinarie kurslitteratur. Föreläsningsfilmer och Google är det som gäller för oss framförallt. Eh, vad det gäller en del inlämningar så ska man ju skriva lite saker, lite referenser och så vidare. Och eh, hur man skriver referenser det har vi på bibliotekets hemsida bibliotek.hv.se så där, sista punkten var om inlämningar. Det fungerar som så att vi har fyra stycken shunkar med saker i kursen. När du har gjort klart den här första shunken då kommer vi att kunna ge er möjligheten att göra en checkpoint. Jag kan visa hur det ser ut. Om vi tittar på kursen. Så har vi i kursen har vi då eh, den här första delen som då innehåller ett par moduler och en checkpointuppgift. När ni har gjort checkpointuppgiften och blivit godkända på checkpointuppgiften, då kommer ni att få tillgång till del två som innehåller lite moduler och en checkpoint och när den är godkänd så får ni tillgång till modul eller del nummer tre med en checkpoint och så vidare. Så när ni har gjort en del i kursen och fått godkänt på checkpointuppgiften som hör till den här delen, då kommer ni att få tillgång till nästa modul. Så ska vi se till att rätta undan alla checkpointinlämningar allt eftersom de kommer in, så att säga. Det finns även en deadline-tid också på när checkpointarna ska vara inne. Det var ungefär det jag hade tänkt att nämna för er. Så nu vet ni hur man fixar handledningstider och ni vet hur man hanterar kurslitteraturen i kursen och kanske lite dessutom om hur handledningarna och så vidare går till. Det var det jag hade för er. Kör hårt! Hej på er!